allihopa! I en haul-video som jag spelade in för, vad kan det vara, en, två månader sedan kanske, så visade jag er de här borstarna från Real Techniques. Det här är Real Techniques Bold Metal Brushes och jag har fyra stycken olika, jag tror det finns fyra till som jag inte äger. I den videon så berättade jag att jag inte var jätteimponerad av de här borstarna och jag lovade att jag skulle komma tillbaka med en recension. Och det är det som jag ska göra idag, för nu känner jag att jag har testat dem lite mer och känner att jag verkligen kan berätta vad jag tycker om dem. Och jag kan säga redan nu att jag står fast vid att jag är besviken på de här borstarna och jag ska berätta varför. Jag tänkte att vi skulle börja med att prata med själva designen på borstarna. Det var lite designen som fick mig att vilja ha dem här från början, för som ni ser så är de ju görsnygga, alltså de är metalliska, de är liksom, de ser stilrena ut, de ser snygga ut, de ser lyxiga ut. Alltså de ser ju väldigt fina ut, dock så tycker jag inte de känns så himla lyxiga som jag trodde. Så det är den första grejen jag är besviken på. Jag tycker de känns ganska plastiga. Nu har jag inte så långa naglar så jag kan slå, men det känns liksom, de är ju av plast. Men jag tycker också att de känns ganska plastiga. Sen så är det många som säger att de känns så tunga och lyxiga i handen. Och de är ganska tunga, men just den tyngden tycker jag förstör lite för borstarna. För att grejen är, i och med att designen är liksom så här, de är tunna här längst ut och så blir de tjockare och tjockare. Då hamnar tyngden här framme. Så de blir jättetunga här fram, vilket jag tycker kan förstöra lite när man använder dem för att applicera smink med. Alltså jag gillar inte den tyngden. Alltså det är en grej att borstarna i sig, om borstarna är tunga och känns rejäla liksom hela borsten igenom, men här så tycker jag att tyngden förstör lite för att den bara hamnar fram till. Sen beror det ju självklart på hur man håller borsten. Håller jag borsten här framme så spelar det ingen roll, men jag gillar att hålla mina borstar lite längre ut för att då blir man lättare på handen och då blir det lättare att liksom sudda och sådär. Så jag håller oftast mina borstar lite längre ut och när jag gör det med de här så blir de jättetunga. Så jag gillar faktiskt, alltså jag gillar hur de ser ut, jag gillar att titta på dem. Men annars är jag inte ens förtjust i designen på de här borstarna, tyvärr. Sen om vi då ska prata om själva borstarna i sig så kan man ju säga att borstarna är supermjuka. De är hur sköna som helst, man vill typ bara ha dem i ansiktet hela tiden för att de är så himla sköna. Men jag tycker inte att de presterar så bra jämfört med många av Real Techniques andra borstar. Jag tänkte att vi kan börja med den här borsten. Det här är nummer 100 och det är en puderborste. I det här fallet så är den lite för len för ändamålet tycker jag. Den är ju som sagt tänkt att användas till puder, men i och med att den är så len så tycker jag att den är lite dålig på att faktiskt plocka upp produkt. Och när jag vill ha puder, då vill jag kunna liksom få upp produktborsten och sen bara jobba in det i ansiktet. Men här så känns det som att jag liksom får ta och ta och ta. Alltså, ni fattar vad jag menar. Dessutom så tycker jag att den är lite för, alltså jag gillar inte formen, den är lite för platt. Samtidigt som den är lite för flimsig, alltså den är inte så tät i håren. Och det här handlar ju helt om hur man gillar att applicera produkter. Vissa kanske tycker att den här är helt fantastisk till puder, men jag tycker inte det. För jag gillar att applicera puder på toppen av borsten. Och den här är liksom lite för smal och platt för att kunna ta det på toppen. Så då är det mer tänkt att man ska ta den alltså liggandes ner så. Och då tycker jag att den blir liksom, ja men den tar inte upp tillräckligt mycket produkt och den är för flimsig och det blir bara inte bra när jag applicerar puder med den här. Så istället har jag testat att använda den till bronzer och det funkar den väl okej till. Där blir lite lättare att liksom få det som jag vill ha det. Ni ser när jag applicerar det här, men alltså nej, det här är nog den borsten som jag gillar minst av allihopa skulle jag tro. Och jag föredrar definitivt de andra Real Techniques borstarna till puder, bland annat deras powder brush som är väldigt stor, ganska kompakt och den plockar upp produkt bra och den applicerar produkt väldigt bra. Jag gillar även deras multitask brush tror jag den heter, som är som en lite mindre puderborste och även den är liksom mycket bättre. Alltså jag, nej, den här funkar inte alls för mig tyvärr.
Nästa borste jag vill prata om är nummer 301 som är den här kontorborsten. Det här var typ den borsten som jag var mest nyfiken på att testa. Och tyvärr så är jag inte alls förtjust i den här heller. Jag tycker helt enkelt att den här är för tät. Medan den andra tyckte jag inte var tillräckligt tät för puder, så tycker jag den här är för tät för contouring. Vilket gör då att den applicerar produkten väldigt precis, så det är ju bra. För contouring vill man ju inte ha överallt, utan man vill ju ha det på vissa ställen liksom. Så det är positivt. Men sen i och med att den är så kompakt så är den inte jättesmidig att sudda ut contouringen med. Så jag brukar ofta vilja gå in med en annan borste bara för att sudda ut. Det går, men man får jobba ganska länge med det. Man får liksom sitta så här fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka, upp och ner. Bara för att liksom blända ut contouringen, och jag tycker det är alldeles för tidskrävande. Dessutom, i och med att den är så kompakt och hård, så känner jag att jag liksom, det blir nästan som att den skrapar bort produkten under. Alltså den är helt enkelt för kompakt och för hård för mig för att använda den till contouringen. Jag kan använda den för att applicera produkten där jag vill ha det, men jag tycker inte om att liksom använda den till att blända ut och allt sånt där. Jag tycker inte det blir bra alls. Och jag vet inte riktigt vad annars jag ska använda den här borsten till. Jag skulle kunna använda den till highlighter, men jag tror att jag kommer tycka att den är för tät med det också. Den kommer nog plocka upp alldeles för mycket produkt, så det blir alldeles för mycket highlighter. Så ja, vi får se vad jag hittar på med den här. Sen så har vi den borsten som jag gillar bäst, men egentligen så är jag inte superimponerad av den här heller. Och det är nummer 300 som är en liten rouge borste. Den här tycker jag, den plockar upp produkt bra. Den här är ganska liksom, den är tät men inte för tät. Så den, ja, den har en bra täthet tycker jag. Så den plockar upp produkt bra, samtidigt som den också kan sprida ut produkten bra. Jag tycker den är i det minsta laget för en rougeborste. Den är egentligen lite för liten. Så det tar lite längre tid för mig att applicera rouge med den här borsten jämfört med en annan borste. För jag måste vara mer exakt vart rouget hamnar. Så den är bra ifall man vill vara mer exakt. För ibland vill man ju vara mer exakt. Då kan det vara bra med den här, för den är väldigt så precis, så man ser exakt vart rouget hamnar. Men det tar ju också då lite längre tid för att den är så liten. Har även testat den här till highlighter, och där tycker jag den funkar bra till. Dock så har jag andra borstar som jag föredrar mer. Så det här är en sån borste som jag ändå liksom kommer att använda till och från, men det är ingen ny favoritborste. Och det här handlar ju också lite om hur man gillar att applicera sitt rouge. Vissa kanske skulle älska den här, men jag gillar när det går snabbt och smidigt. Och så sist men inte minst så har vi då ögonborsten nummer 201. Jag tror den heter typ Pointed Crease Brush. Den här är jag inte heller alls nöjd med. Även här så handlar det mycket om tätheten. Den är alldeles för hård för min smak. En borste som är så här hård som den här är, det är en borste som jag skulle vilja ha för att packa på ögonskugga. Men som ni ser så är den här mer formad, den är liksom rundad, så den är mer formad för att man ska ha den typ globlinjen. Alltså den är mer formad som typ en suddborste eller en väldigt stor penselbrush. Men som penselbrush tycker jag inte den funkar, för den är alldeles för stor, så det skulle bara bli liksom dåligt om jag använder den till det. Och packa på borste som är egentligen där den funkar bäst till, på grund av att den är så tät. Den får upp väldigt mycket produkt och den kan packa på, men formen gör, alltså den här rundade formen gör att den inte är så bra på att packa på heller. Jag har borstar som funkar mycket mycket bättre till det, men jag tycker den är alldeles för hård för att lägga något i globlinjen. Alltså den, nej, den är liksom, den är för stor också. Skulle jag vilja ha något mer precis i globlinjen, till exempel om man vill göra ett cut crease, alltså när man vill ha det väldigt exakt där produkten i globlinjen ska ligga, det är ju något sånt man skulle använda en sån här hårdare rundad borste till. Men den här är för stor för att göra något sånt på mina ögon. Så det här är också en sån produkt, jag vet inte vad jag ska göra med den. Den liksom funkar inte riktigt bra till något
tycker jag inte. Så den här är jag också väldigt besviken på. Och det var alltså min recension av Bold Metals borstarna. Alla kan självklart tycka olika. Jag vet att det är många som älskar de här borstarna. Det här är bara min åsikt och de här borstarna funkade tyvärr inte alls för mig. Det är inga jättedåliga borstar, men som jag förklarade så... Det är liksom helt okej borstar, funkar inte riktigt för mig, men framförallt så tycker jag inte de är värda priset, för de var väldigt dyra. Jag betalade runt 700-800 för de här fyra borstarna, så jag skulle definitivt rekommendera er att kolla in Real Techniques vanliga linjeborstar istället. De älskar jag, det är inte många jag stött på som jag ogillar. Jag har gjort en video där jag listar mina topp 10 borstar, där jag har flera Real Techniques borstar med. Så jag rekommenderar er att kanske kolla in den. Men ja, kolla in dem istället, de är så mycket bättre gjorda och de är billigare. Och de funkar bättre, alltså det är bara bättre, enligt mig. Det är vad jag tycker. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni tyckte om den. Berätta gärna vad ni tycker om de här borstarna också ifall ni har testat dem. Och så hörs vi i nästa video. Hejdå allihopa!